oss till röret måste genast sköljas ner. Ni där borta, är ni klara? Ja, ja, men så fattas bara. Ja, då sätter vi igång med en glad och livad sång. Trampa på gasen och rätt tankar. Sätt in under pannan, 4, 5, 6. Smällande segel och fylla tankar. Dra vi, dra vi, dra vi på äventyr. Är ni med? Vi är med. Det är klart att ni är med. Sträck ett knap, bara tjat. Jag ska doppa dig i spot. Nej, vad falls, inget alls. Jag har bara skrovlig hals. Dagen trång och sådär. Undrar på att man är kär. Han var känd i nästan hela Sveriges land. Samma var det var för kläder. Gick han klädd i samma kläder. Ty han tyckte själv han var en hjälteman. Hjälteman han är det. Paraply. Han är det. Paraply. Paraply. Han är det. På måndag, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång, Laurentia. Och sen drar man om och då är det måndag, tisdag. Och så gör man så sen nästa gång måndag, tisdag, onsdag. Och så gör man så tills hela veckan igenom. Och varje gång. Okej. Okay. Ja, här ska man sjunga högt på. Okej. Jag kanske avviker då. Den är rätt simpel. Okej. Laurentia, kära Laurentia, när får jag träffa dig nästa gång? Laurentia, på måndag, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång? Laurentia, Laurentia, kära Laurentia, när får jag träffa dig nästa gång? Laurentia, på måndag, på tisdag, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång? Laurentia, Laurentia, kära Laurentia, när får jag träffa dig nästa gång? Laurentia, på måndag, på tisdag, på onsdag, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång, Laurentia, Laurentia, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång, Laurentia, på måndag, på tisdag, på onsdag, på torsdag, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång. Laurentia, på måndag, på tisdag, på onsdag, på torsdag, på fredag, på lördag, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång, Laurentia, Laurentia, kära Laurentia, då får jag träffa dig nästa gång. Och så gjorde de så här. Höger hand, vänster hand, höger fot, vänster fot. Tungan ut rumpan! Massa sängar kan du skicka mera pengar, för det vore en god gärning. Jag har spelat bort varenda duk på tärning. Är det roligt? Det jag lovar. Fast en lite svårt att sova. Killen som har sängen över mig, han vaknar inte, han när han behöver mig. Jag har tappat 2 framtänder, för jag skulle gå på händer när vi latchade charader. Så när morsan ni får se mig från en spade, ut i skogen finns det rosiller. Men min kompis, han har piller.
som man köpt ut av en ful typ. Om man äter dem så blir man en jättekul typ. Jag är inte rädd för spöken, och min kompis han har kröken som har gjort ut av potatis. Och den säljer han i baracken nästan gratis. Vår fröken är försvunnen. Hon hade räckt sig ut i brunnen. För en morgon är hon galen. När vi släppt ut en hund hon i matsalen. Föreståndan han har farit. Han blir aldrig svar varit. För polisen kom och tog hand om honom för en vecka när vi lekte skogsbrand. Du får ta och gå ett par trappor ner. Där nere finns det plats för många, många, många fler. Fin! Ja. Det saknas någon som riktigt tar kraft i de här sångerna. När man inte kan dem. När ni lyssnar noga så kommer ni höra den här på varenda arrangemang. Och ju snabbare ni lär den, desto bättre är det. Den finns på luftascout.se. Häng med om du kan. Nej, men jag har see the clouds shining so gay. Hear the wind in the tall pine tree. And you know exactly why I'm free. I am a rover rolling along. Rover singing a song. Vad är det som händer?